Hej allesammans och välkomna till vad jag tror kanske är årets sista adventskalenderöppning. Vi ska nämligen öppna adventskalendern ifrån Pi Louise. Och jävlar vad fin, för er som inte... Oh, batteri står det någonstans, change the battery here. Kan man få den här att lysa? Det här är antagligen den finaste adventskalendern som jag någonsin har öppnat. Jag köpte den här förra året, alltså deras kalender förra året. Men den kom typ 4 december, och för er som minns det så var ju, åkte jag och Fredrik till Zanzibar den 6 december eller något sånt där, jag kommer inte ihåg riktigt nu, förra året. Så det blev liksom aldrig av att jag... Change battery here, vänta, jag ska se vad som händer om jag drar ut den här. Jag måste undersöka. Nej, ja, skitsamma, jag orkar inte hålla på. Tyvärr så kommer inte jag spara den då. Min systerdotter kanske vill ha den, men det är som små fönster här. Så här ser den i alla fall ut. Den har också en lilla syrra med en liten billigare. Jag köpte den dyrare, jag trodde inte ni var intresserade av att se båda, om jag ska vara ärlig. Så jag köpte den dyrare av dem, men snälla, fönstren står stilla. Men jag öppnade den i alla fall, jag släppte upp hela förra året och den var jättetrevlig förra året. Och jag har mycket höga förväntningar. Den var ganska dyr. Jag behövde inte, tror jag, betala någon tull. I och för sig, den här kom idag. Och när man får med DHL så här som jag har beställt hem till dun, då kan man få tullen efteråt. Men jag har beställt från Pirois ganska många gånger, och jag tror inte att jag brukar få tull, men jag är lite osäker. Så ni får hålla utkik för det. Nu öppnar vi den här, skitsamma, blä blä. Lucka nummer 1, hörni. Så öppnar vi här då. Oj oj oj. Oj oj oj, det här kommer gå så jävla dåligt. Och fy fan vad dåligt det kommer gå. Glöm inte bort att prenumerera om du redan gör det förresten. Jag har öppnat över 100 adventskalendrar i år. Och nu blir det roliga tider på året där vi bara pratar annan skönhet resten av året tills det är dags för kalendrar igen. I första lådan så har vi fått Give Your Lips the Luxury They Deserve Lip Kit Kiss and Make Up. Nu ska vi se om jag kan stoppa tillbaka den här utan att riva ner allting. Det här är alltså ett preppande läppkit, tror jag. Det är... Jo du. Nej, det är ett lipstick och en lipliner. Åh, där ser ni färgerna. Jag kommer inte bryta upp allting. Däremot så är jag ganska säker på att jag kommer att behålla ganska mycket av det här. Och jag gillar verkligen Pi Louise. Så de gör så mycket roligt. Så jag ska se vad jag ska behålla när jag har öppnat hela. Men det är alltså en röd, lite mörkare lipliner röd och en klar röd. Åh, nu kommer jag nysa också. Skål hörni, jag dricker lite saft. Visste ni det att om ni dricker när ni vill nysa, då gör det att ni inte nyser. Förstår ni? Skitsamma, lipkit i första, mycket roligt. Fullstorlek också. Tvåan har vi då här uppe. Alltså den är så fin, den är sjukt fin, den här är så tung. Här har vi... Oh, jag har glömt bort, eller missat lite att Pi Louise har släppt hudvård. Det här är deras Rise and Shine Hyaluronic Acid Glow Serum. Så det är alltså ett fullstorlek igen, 30 ml lystergivande återfuktande serum. Fan vad roligt, okej. Det här, jag vet ju att jag kommer älska den här kalendern. Med tanke på hur bra de var förra året, så vet jag att jag kommer tycka om den i år. Jag var tvungen att sätta dem här bakom, men börjar redan bli dödsvarm här inne. Trean har vi här borta på hörnet. Ska vi se här. Storlek. Oh, även där har vi fått en fullstorlek igen. Jag älskar när företag gör så här. Men alltså som sagt, Pi Louise gjorde ju ett sjukt bra jobb förra året. Så jag förväntar mig inget annat. Men det här är Give It A Rest Eye Cream i fullstorlek. Det här är alltså deras ögonkräm då. Och för er som inte vet vad Pi Louise är, så är det, alltså om ni söker på deras sociala medier, hon som har startat den här, men hela företaget numera, de gör de sjukaste ögonsminkningarna. Alltså ni förstår inte vilken konst det är. Så, oh my goodness. Okej, fullstorlek ögonkräm, I like that. Här är 4. Gud, min systerdotter kommer nog att gilla den här förpackningen. Jag kanske ska spara den till henne. Ser ni vad stor lucka nummer 25 är, eller? Okej, i lucka nummer 4 så är det deras Fall Inline Double-Ended Liner. Det är alltså en läppliner, eller? Eller är det till ögonen? Cinnamon Stick och Brown Sugar. Double-ended liner, ja men är du till läpparna? Double the precision, double the impact. Jag måste typ titta på den här. Oh my goodness. När jag öppnade Dermaspace nyss, som också har gått upp på kanalen, så råkade jag skära mig med min ögonbrynskniv här som jag använde. Så
snällt. Så jag tänkte inte göra om det en gång till. Men jag måste ta reda på om det här är en ögonpenna. Eller om det är en lip liner. Åh, herregud. Jag kan inte gå vidare utan att veta detta, givetvis. Åh, så jävla snygg. Är det skruv eller? Oj! Det är alltså en liquid liner. Okej, okay, I'm keeping you for sure. I'm keeping you for sure. Woo! Okej, okay, så mycket smink, så redan. Oh, jag ser så redo. Här har vi då lucka nummer 5. Och i lucka nummer 5 så har vi Bubble Bath Eggnog Scented. Vet ni hur mycket jag älskar att bada? Ja, det är klart ni vet. Jag har ju inte tjatat om något annat för fan. Hela jävla kalendersäsongen. Jag bara, kommer det inga badbomber? Tidigare år bara, inga jävla badbomber. Nu är man ju besatt av att bada. Perfekt när elpriser och skit går upp så man inte har råd att bada. Man sitter och tittar på badet och bara, har jag råd att bada idag? Här i alla fall måste jag ta upp den här och måste allting vara inplastat när det är en webbshop eller? Är det verkligen nödvändigt? Plombera räcker väl liksom. Alltså en liten klisterlapp. Helvete! Vad tajta de här kartongerna är då. Det här kommer vi, it's going to be a struggle. Jag kommer göra mig illa igen. Åh, söt! Okej, okay. Exciting times. Bubble bath, det måste dofta. Okej, okay, fuck my life. Spicy and sweet. Okej, okay, jag dör. Den där, jag ska bada idag. Jag bryr mig inte om vad ni säger. Fuck elpriserna. Nej, okej, okay, fan vad hemskt. Fruktansvärt är det, men jag ska bada, ja. Lucka nummer 6. Här är fullpackat. Oh! Ha! Den här gången så tog jag emot den, hörni. Inga mer katastrofer. Det har inte vi tid med. Oh my goodness. Låt oss. Jag tänker inte slänga den här i marken. Helvete heller. Okej. Okay. Här har jag en palett, tror jag. Åh, jävlar vad fint. Aj, jag dör. Jag kan inte visa den här. Jag vill inte öppna den här mer. Om den här finns kvar att köpa. Det gör den ju säkert inte nu då. Då kommer ju sminkälskarna att gråta. När de inte får tag i den här. Det här är alltså Home is where the heart is. Och ser ni den här lilla spelgrejen. Det här är det gulligaste jag har sett i hela mitt liv. Fan, Louise. Nej, lägg av. Kolla framsidan. Hur ser insidan ut? Åh, lila. Jag älskar lila så fucking mycket. Aj, jag dör. Jag dör. Jag gör faktiskt det nu. Okej, jag är så glad ändå. Jag är så glad, okej. Jag var du ens för nummer? Vem vet? 6 eller? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Åh, nu kan inte jag se här. Vart jag ska öppna? Där uppe är 8 och 9. 7 är här. Herregud. Okej, jag smäller av. Det här är också jättetung. Alltså, lägg av. Snacka om att sluta det här året med en jävla bang, hörni. Här har vi Pillowise Moisturizer, Good Night och Glisten. Glisten, jag vet inte om man säger glisten, glisten. I am Swedish, I do not know. Full size, cream for my face. I'm excited. Patented formula. That is fancy. Okay, I love that for us. Vad sa jag nu då? 8 var ju här uppe ju. Nu blir det inte så graciöst, det är mest jag i bild då. Ni är väl vana att se att jag tar över jävla skärmen. Att ni inte är trötta på mig än efter alla dessa jävla kalendrar alltså. Otroligt. Vad är det här? Nej. Lägg av, det är gulligaste sätt. Kolla. Bad. Allt är så roliga. Bad bitch energy. Toasted marshmallow. Och kolla, så är det en sån här jävla straw så att det ser ut som en made from 20% marshmallows och 80% boy tears. Det är alltså för er, alltså det här är det gulligaste sättet i hela mitt liv. Det här är ju då bara marketinggrejen för Pillowise. Vad som är i den här är alltså deras lip conditioner och lip oil. Jag vill inte öppna den här ens. Jag vill ha den här på display bara, men jag måste öppna den. Jag kan inte hålla på och öppna allting. Då kommer vi aldrig komma igenom den här videon. Men det är alltså en lip oil och en lip conditioner i den här. Kommer jag ens kunna ge bort någonting utav det här? Det kommer bara bli kaos. Lucka nummer 9. Där har vi 2 produkter igen. Fy fan. Pillowise sätter ribban, hörni. Ribban. Det här är deras Lip Drip High Shine Irresistible Gloss. I silk och satin.
Och sedan är det deras Holla Mini Liquid High Shine Gloss. Var inte det första ett gloss? Jo, det är bara två olika formulas den är. Jag måste bara se hur färgen ser ut. Åh, oh, jävla snygg förpackning. Och det här rosa, okej. Okay. I'ma keep everything. Den här kalendern skulle jag ju, nu när jag sitter upp den här. Den här kalendern skulle jag ju ha till mig själv i december. Tycker ni inte det? Jag skulle ha haft de här grejerna och lekt med under hela december. Fy fan vad roligt jag hade haft. Åh, oh, vilket snyggt gloss. Oj, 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 oj. Ah, ja. Jag får fan behålla alltihop, skitsamma. Det är mina pengar, I do what I want. Lucka nummer 10, den är också knyckpackad. Vi ska se här. Där är en till sån här. Bad Bitch Energy Sugar Cookie. Ah, men alltså, är det inte det sötaste jag har sött? Där är också en lip conditioner och lip oil. Vilket tror jag att jag inte öppnade den första då, för att jag kanske bara behöver behålla en eller två, förstår ni? Eller allihopa. Stop, alltså I don't know. Jag vet tyvärr inte heller, jag är inte bekant nog med Pilois sortiment att veta vilka av de här grejerna som säljs separat. Men jag gillar att, jag gissar att såna här saker säljs separat. Det är alltså möjligtvis att det är limited edition smaker eller dofter liksom. Lip oil och lip conditioner. Alltså det här. Jag dör, det är alltså ett riktigt suger. Nej, jag dör, jag dör. Jag kan inte. Vad var det där för nummer då? 10 eller? Det är skitsvårt att se från den här vinkeln för det blänker så. 11 då. Oj, oj, oj. I lucka nummer 11. Så är det en Skin Bling Highlighter Powder. Det här märket är för övrigt sjukt extra. Som ni kanske förstår av innehållet. Och jag lever för det. Det här är alltså en highlighter i Goldmine. Jag kommer göra mig illa på den här kniven. Jag borde inte få ha knivar. Det trodde jag vi var överens om. Nej, lägg av. Kolla. Är det, så, det, är så jävla, det är så jävla överdrivet så det finns inte. Åh, jävlar vilken guldig highlighter. I will not be keeping that. Det är alldeles för guldigt för mig. Men jävlar vad snygg förpackning alltså. Shit pommes. Shit pommes. Shit pommes. Shit pommes. Shit pommes fritt. Jag är I am in A. 12. Två saker igen. Vi har fått en loose pigment i färgen Inner Unicorn och en, åh, ni vet alltså, ni vet den typen av ögonskyddsbas som jag använder, den här färgade lite concealer liknande grejen. Alltså det är Pilois som har myntat den där grejen från början. Och i många år så använde jag Pilois exklusivt deras ögonskyddsbas och den är fortfarande, alltså jag har, ni vet att jag har den här. Det är inte så att den är långt borta. Så här ser den alltså ut, ögonskuggsbasen. Men jag tycker ett att Gloss Gods variant är lite bättre. Och det är väldigt lite. För att de är väldigt lika. Men jag gillar att stötta svenskt. Jag älskar Gloss Gods som ni vet. Det här är liksom min ultimata favorit. Men Pilois är ju liksom så. Men efter i alla fall, efter mycket om och med och många år så har de släppt också något som heter Paints. Och de har jag typ inte testat. Det här är i alla fall Paints i färgen Deserve. Och jag vet inte riktigt vad skillnaden är med de här cosmetic paints och basen. För basen finns i massor av färger, även färgglada liksom. Jag vill se vilken färg pigmentet har. Oh. Fuck, åh, oh, så sött. Aj, jag lägger av. Oh. Kolla vad gulligt, okej. Okay. Ett litet hjärta. Loose pigment. Okej, okay. Seal protection, protection, protection. Herregud, släpp bara in mig. Åh, guld är det i alla fall. Nej. Det slår holograph. Åh, jävlar. Okej, jag kan typ inte visa det här. Det är alltså en... Jag tar lite på fingret. Nu kommer jag det. Kolla. Snacka om unicorn flakes, eller? Ja, jävlar i helvetet. Nej, du vet, jag orkar inte det här redan, jag klarar inte av den här typen av stress på hjärtat så här sent på kvällen som jag spelar in det här. Herre jävlar är min enda grej. Okej. Fan. Jag kommer behöva behålla allting. Jag vill inte ge bort någonting. Jag har inte velat ge bort någonting hittills. Så att, ja. 13 då. Där har vi en lip drip till. Deras high shine i Posh Spice. Very British att döpa någonting till Posh Spice, hörrni.
Det är en mörkare brun beige. Okej, okej. Åh, glittret på mina ärmar. Okej. Så känner jag. Känner ni? Hur mår ni? 14 var det där, eller 13 var det där. Fan, vi är bara på 14. Jag kommer få... Okej, vad är det här då? Thick Formula Lip Gloss. Är det något man vill ha? 0-100 Real Thick. Thick Formula Gloss. I'm extra. Det tror jag inte är någonting som jag kommer tycka om. Jag gillar inte. Jag gillar typ mer lip oil liknande konsistens. Tunnare läppglans. So I don't think that's for me. But that's fine. Då kan jag äntligen ge bort någonting. Utmärkt. 15. I 15 så har jag en Had Me Blushing. Det är en duo blush i rosa och orange. Powdered blush. Double the impact. Okej. Ska göra en sån jävla P. Louise video. Vill ni se det på... Jag tror att formatet kommer passa sig bättre på TikTok Reels, Shorts, whatevs. Vill ni det? Vill ni se det här? Om många av er nog skriver att jag ska se dem på, göra en full video på YouTube, då gör jag det. Men annars så gör jag det någon annanstans. Två stycken saker till. Ooh. De här har jag haft, vad heter det? Stjärnmärkt, hjärtmärkt. För att jag har sett dem här på TikTok så jävla mycket. Det här är deras Wet och Set. We don't say sorry for setting high standards around here. Gud vad gulligt. Det är en grön och en, eller det är en gul och en grön. Och det är alltså, tänk ungefär lite som ögonskuggsbaserna. Men de här torkar ner helt, förstår ni? De går ut blöta och sen torkar de ner helt. Så det är som en matt ögonskugga i flytande form. Och de här har gått så jävlar vad de har gått viralt på internet. Garden Girl och Olive Obsession heter de. I'm dead. Deceased. Kill me now, så att säga. 17. Nej. Jo. Ja. I 17 så har jag en... Åh, jävlar vad stor! Det är 25 ml flytande blush. Den där lilla jäveln kommer man ha. Om man köper den lagom när man tar studenten. Den är i färgen Tutti Frutti. Då kommer du ha den här lagom ungefär tills du dör. Kan vi använda den sista skvätten på din begravning liksom. Jävlar. Fucking fin dock. Sjukt fin. Fast det är så mot det. Okej. Jag har så fyllt mitt bord här nere för 18. Tre produkter i 18. Okej. De här har jag testat. För att de här fick jag i kalendern förra året. Och har ganska nyligen testat faktiskt. Då fick jag dock Milis. Det här är lip pencil som heter Smoochie. Vi har fått tre fullstorlekar. I tre stycken färger gissar jag. Och det är Temptation, First Grade och Faithful. Jag öppnar inte alla nu. Jag kommer göra en video på det här. Så ni kommer få se alla färgerna. Tre fullstorlekar läpppennor. Okej. Jag dör. Deceased Bed. Kill me now. Åh, det här är också något bagligt tror jag. P. Louise Stay Shining. Bath Bomb i Orange Chocolate. Oh my goodness. It's gonna be time for a bath later. I'm gonna smell so good. Okej, den luktar fucking grymt. Var är den 19? Då är den stor här nere nu. Betyder det att det är en palett, tror ni? Nej, det är en mugg. Det är en sån här typ av mugg ni vet som jag älskar. Vänta. Som jag använder hela tiden. Kom igen, sugröret. Kämpa. You got this. Ska vi se. I love you. You are cute AF. Okej, ändå gulligt. Jättegulligt med tanke på hur många luckor vi har fått med flera produkter i samma. Så hade de fått utfylla fler kalendrar, eller fler luckor ska jag säga. Utan att göra mig arg, men shit pommes. 21, 22, 23. Vad är 24 då? 24. 21 är vi på nu i alla fall. Där har vi en matte lipstick i... Always Yours, den vill jag se vad färgen ser ut. Ett matte lipstick alltså. De har jag också hört mycket bra om.
Och jävla, allt är så stort. Åh. Och allt är så jävla välgjort. Du vet, här är det inga. Förpackningarna är dyra. Det märks att de har tagit mycket tid. Allting är custom. Alltså you name it. Fan vad roligt. Okej. Okay. Det är så roligt. Det är sällan man ser. Alltså nu är ju Pilo Is ett stort märke. Men de har alltid haft så hög kvalitet på sina förpackningar. På sina, du vet, tankebanor. De har släppt för någonting. Alltid. Och det tycker jag är nice. Här är 22. Det här är nog en palett. Because it's heavy. En plastic wrap. Och Dore. Okej. Lady in charge. Love tape. Vi fick ett love tape förra året också. Jag behöll dem inte för att jag. De var ju limiterade. Och när jag väl kom around till dem. När vi hade kommit hem och så. Så kom jag inte till dem. I don't know what to say. Jag vet inte. Jag vet inte. 23, vi har tre luckor kvar här nu. Hur fan är det tre luckor kvar? Det är helt orimligt. Ta fransar. New Heights, de ser skitfina ut. Ser väldigt lika ut de som jag har på mig idag. Jättefina. False lashes i New Heights. Okej, okay, super cute. I like it. Super super cute. 24. Är vi på? Näst sista luckan då, våran julafton. Där har vi en till liquid blush i färgen Gentle Ginger. Som ser lite mer rosig, eller rostig ut, förlåt. Lite mer rostig ut än den vi fick innan. Den ser lite ombre ut nästan i förpackningen. Den har då kanske bara separerat sig lite. Och blanda lite. Okej, okay, då ska vi se vad det är i den sista lådan då. 25. För det är ju en brittisk kalender som sagt. Den är ju enorm. Den är tung och. Oh my god, den är jättetung. Okej. Obsessed. Obsessed. Ni ska alldeles strax få se. Jag ska bara få i den här jävla kartongen igen. Jag vet fan. Do it later. Vi har alltså fått deras Timeless Treasures. Och den här. Jag vet inte om det är exakt samma färger. Men det här finns på hemsidan. Och the amount of times som jag har velat köpa den här. Okej, ni ser ju. Det är liksom en låda. Okej, det var inte samma som jag har tittat på. Men jävlar. Åh, jävlar! Jag kan inte. I have no words. Jag har inga ord för den här adventskalendern. Ni kommer bli. Jag är typ ledsen på mig själv nu. Den här kalendern. Igår så spelade jag in min sammanfattning för adventskalendrarna. Och det är för att jag ska åka till Stockholm i veckan. Och hinner inte innan videon ska upp liksom. Och trodde, för jag trodde inte att de här kalendrarna skulle hinna komma. Den här och Dermaspace alltså. Och den här skulle ju fan. Alltså jag säger inte att den som har vunnit årets sminkkalender inte är värd det. För det är den. Men det här är. Ja, jävlar. Ja, fy fan vad fin. Den här är dyr. Men jävla vilken kalender. Fy fan vilken fin kalender. Det här är det finaste sätt. Jag kommer bolla i typ allting. Skriv här nere för allting vad ni tycker om kalendern. Vad ni vill att jag ska testa allra först. Ska jag göra reels? Ska jag göra en hel YouTube-video? Ska jag göra flera? Ska jag bara slänga in dem och testa andra videor? Ja, berätta alla format vad ni tycker liksom. Så ska jag göra det. Fan vilken sjuk kalender. Sjukt kul. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Jag är så glad att jag köpte den här. Tack för att ni kikade som vanligt. Och det här blir som sagt. Jag tror att jag bestämmer det nu. Det här är sista adventskalenderöppningen som ni kommer få 2022. För nu närmar vi oss. Första december med stormsteg. Och som sagt. Jag åker till Stockholm och jobbar i veckan. Och det blir skitkul. Missa inte min Instagram. För att ni kommer få följa med på det som jag åker till Stockholm för. Och det är så fucking roligt. Men kika in på Instagram för att hänga med där. Det är på tisdag framförallt. Tack för att ni kikade. Så glad. Så rolig adventskalendersäsong. I'm overwhelmed alltså.
Tack för det idag, så hörs vi. Hej hej!